Man rår ju inte för man har utseendet för sig. Nå visst i karaktären och profilerna som gör sig. Och därför kan ju Rolf få skicka in mig som charmör sig. I så fall kan väl jag charmera lika bra som han. Jag har ju också händer och 38 tänder som jag betalar kontant på ett skönhetsinstitut. Min näsa den är liten men hakan skymmer biten och ändå säger folk att inte jag ser någonting ut. Jag längtade till filmen som man gör bland sköna karar. Nu har jag fått en plats i folkets gunst som jag försvarar. Man får ju vara glad för det så länge som det varar. Och alltid vara det tills att jag blivit miljonär. Det har hänt att många lekman tagit mig för Gösta Ekman. Det hände senast på en bio ute i Vigtut. I Afrika det hör till att de vill ha mig med smör till. Och ändå säger folk att inte jag ser någonting ut. Jag tvivlar knappast på att Hollywood vill komma åt det. Fast ingen haft så svårt som jag att fastna upp på plåten. Och ett och tre så sätter jag mig på Amerikabåten. I hjältefacket lär det finnas många ledig plats. Man har ju gjort det rönet att hos det svaga könet där imponerar inte samma herrar som förut. Nu vill de ha kontraster till Gilbert och Nils Aster och ändå säger folk att inte jag ser någonting ut. För överläppens skull så är jag ännu lite oviss om jag ska ha mustasch upp på Adolf med chovis. Men det är kanske bäst att jag ser ut som en ansjovis om jag ska lyckas konkurrera med herr Milton Sills. Den ståtliga figuren, den fick jag av naturen. Att Värmeland är vackert vet ju alla av förut. Som käpling kan jag skratta och fötterna är platt. Och ändå säger folk att inte jag styr någonting ut.